Hej, hej. Hej. Tjena. Tjena. Oj, ramlade nästan där. Vad sa du? Nej, tittade ja. På. Vad heter du? Tilde heter jag. Ja, 22 år, kommer här från Östersund. Härligt. Vad ska du sjunga för oss idag? Jag tänkte sjunga en Rihanna-låt som heter Take a Bow. När är du redo? Jag kör igång. You look so dumb right now, standing outside my house, trying to apologize. You're so ugly when you cry. Please, just cut it out. And don't tell me you're sorry, 'cause you're not. 'Cause baby, all I know, you're only sorry you got caught. 'Cause you put on quite a show, really had me going. Now it's time to go. Curtains finally closing, that was quite a show, really entertaining, but it's over now. Tack. Tack. Det var några tonarter där. Ja, jag förstår det. Gud, jag är så himla nervös. Ja. Vad säger ni? För min del så saknades hela paketet. Rösten finns inte, utstrålningen finns inte. Jag ser inte en popstjärna. Mm. Det kändes svagt. Ja, hemskt ledsen. Okej, tack så jättemycket. Tack så mycket. Är det... Ja. Tack. Tack så mycket. Tack ska du ha.